Hejsan på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. I dagens video så har jag en hel del smink framför mig för att jag tänkte nämligen göra en uppdaterad sminkrutin. Jag känner att det var väldigt länge sedan jag satt och sminkade mig framför er. Jag brukade göra det förut när jag gjorde mina true crime videos, så sminkade jag mig samtidigt, men jag pratade inte så mycket om själva sminket. Och jag älskar själv att kolla på sminkvideos och sminktutorials och bara folks smink. Jag tycker det är så kul. Så jag tänker att för min egna skulle jag bara vilja sitta här och sminka mig och snacka med er. Och jag hoppas att ni gillar det här konceptet. Och om ni gör det så kan jag ju börja göra lite mer sminkvideos every now and then. Men med det sagt så tycker jag att vi hoppar in i videon och så ska jag börja sminka mig. Det har regnat i Kalifornien, eller i alla fall i Santa Barbara, igår. Så det är fortfarande lite moln, men solen tittar förbi från lite olika håll. Så just bear with me. Jag försöker, gud, vad är det för svängelska jag håller på med? Det är väldigt svårt att prata svenska helt plötsligt när jag pratar engelska hela tiden med exakt alla runt omkring mig. I alla fall, det absolut första jag gör är att jag använder en moisturizer för att moisturisa ansiktet. Det är någonting som jag har varit livrädd över typ hela mitt liv, för jag trodde att jag fick finnar utav moisturizers. Men så är det ju inte, det är ju andra aspekter som spelar in. Den moisturizern jag använder är i alla fall Charlotte Tilbury's Magic Cream. Den här är svindyr, men jag tycker faktiskt att det är värt att köpa den. Jag tycker sminket bara smälter så mycket finare. Jag använder inte den här varenda dag, utan jag använder den bara de dagarna jag sminkar mig. Just nu så sminkar jag mig faktiskt inte så mycket alls, eftersom att jag bor i ett lite varmare klimat där sminket bara rinner av. Och sen så tar jag den här illuminatorn ifrån Kix. Ni kan kommentera om ni vill veta exakt namn på allting, men den här i alla fall är väldigt väldigt fin. Det är som en liten brun typ bronzeraktig highlighter, och den duttar jag in med en liten borste och så lägger jag den på mina typ käkben och där jag kommer liksom lägga bronzer lite senare. Och jag tycker bara att den här värmer upp ansiktet så fint. Och om det blir för pigmenterat och för mycket så är inte det hela världen, för att jag kommer gå in med concealer och allt sånt sen efter för att försöka rätta till mina misstag. Kajas highlighter som de kom ut med för hur länge sedan som helst. Om vi ska börja snacka lite då, om jag ska ge er en liten update på livet här, så går det faktiskt väldigt bra. Jag har ju bott i Santa Barbara nu i lite mer än ett år, och det har ju hänt en hel del grejer. Jag har gått från att bo med Marie till att bo med brasilianska tjejer till att bo då med de tjejerna som jag bor med nu. Och jag älskar min situation nu. Jag är väldigt bra kompis med alla jag bor med, vilket är det absolut viktigaste. Det är mitt största tips. Om du ska flytta till ett annat land, försök att hitta roommates som du känner innan, för att om du bara flyttar in med randoms så är chansen väldigt stor att ni kanske inte klickar, och då så blir hela situationen ganska jobbig. Efter jag gått in med alla de här glitter illuminating grejerna så ska jag gå in med concealer. Och jag använder mig utav Rare Beauties concealer. Och den här tycker jag är sjukt bra. Det är min absoluta favorit concealer just nu. Jag använder ju Tarte concealer, Shape Tape, i hur många år som helst. Så det jag gör är att jag låter de här partierna sitta lite på liksom lite rodnader och grejer. Men det under ögonen blandar jag ut direkt med händerna. Och sen duttar jag ut det på alla andra ställen. Efter det går jag in med ett puder ifrån Revolution. Och det här kostar på riktigt 40 spänn ifrån normal. Jag hade typ det här jättedyra innan, men jag tycker att det här funkar väldigt bra också. Och när det kommer typ till hakan så bara sätter jag allt, för att det är där jag har mest rodnader och grejer av någon anledning. Jag tror verkligen att det är hormonellt, men när jag var yngre så fick jag bara finnar i pannan och typ här. Men med åldern, nu när jag är en så gammal dränga, så har det verkligen blivit mycket mer på typ käken och på hakan.
Och efter det pudret så går jag även in med ett till puder och det är det från Charlotte Tilbury. Det här tycker jag bara är sjukt fint med att minimera porerna. Jag har gått igenom typ 4 såna här puder. Vad har jag annars gjort? Jag har lyssnat väldigt mycket på en ny podd som jag tycker är sjukt bra och vill rekommendera för er. Den heter Kul i kombo. Och det var faktiskt min syrra Vanessa som tipsade mig om den här podden. Det är 2 tjejer som, jag vet inte exakt hur gamla de är, men de är äldre än mig i alla fall. Och jag tycker det är så kul att bara höra om deras liv och vad de snackar om. De har väldigt mycket roliga samtalsämnen. Det här borde jag gjort lite innan, men jag tycker typ att det är fine även om jag har pudrat. Jag hoppas det i alla fall. Jag ska lägga Glow Gasen från Charlotte Tilbury igen. Och jag är lite rädd för den här produkten för att den sprängs hela tiden. Så jag lägger bara lite så där en rouge-borste som jag bara använder till alla typer av rouge. Och så bara blandar jag ut den. Och nu till 2 av mina favoritprodukter som är bronzer. Men jag använder Makeup by Meccas bronzer som bara är typ en matt uppvärmningsbronzer. Och sen använder jag Makeup by Marius typ shimmerbronzer som är hälften liksom bronzer och hälften typ shimmer och highlighter. Jag blandar i alla fall första och sen så tar jag lite av Marius och sen så lägger jag bara det som bronzer. I alla fall den här Makeup by Mario-produkten hade jag inte tänkt köpa, utan jag ville köpa deras typ krämbronzer. Gud, nu var ljuset bra. Ja, tack. Sen så tar jag den här vanliga bronzen igen på en bara sån här borste. Och sen så blandar jag in den i globlinjen. Nu har jag knappt någon globlinje för att mina ögonlock är väldigt små. The struggle som jag har haft hela livet men bara får nöja mig med. Jag drar i alla fall upp den och värmer upp lite och sen så drar jag ner den lite så här mot näsbenet också. Och sen brukar jag lägga lite över läppen, under läppen så här. Nu ska jag dela med mig av ett av mina främsta hacks när det kommer till nose contouring. Jag har aldrig riktigt varit en nose contourer, men jag har insett att det här är ett väldigt enkelt steg. Jag lägger bara typ ett streck så här och så smalnar jag liksom av näsan. Och så är det väl viktigt att man blandar ut det kanske, men den här är sjukt enkel att blanda ut och jag tycker bara det där lilla direkt gjorde att näsan ser lite mindre och smalare ut. Sen tänker jag faktiskt att vi kan lägga in lite mer brosch. Har jag sagt brosch hela tiden? Det heter ju blush. Ja, excuse me. Blush från Fenty Beauty som är sjukt pigmenterad, så jag är lite försiktig med denna, men den är väldigt vacker. Sådär någonting. Och nu har det blivit dags för mitt absoluta favoritsteg som är ögon. Och ni kanske har märkt att jag har lite en signaturlook när det kommer till ögon. Och det är bara att jag gör lite smoky eyeliner. Gud, jag är så originell. Det var verkligen jag som kom på den här idén. Men jag tar i alla fall min ögonbryns sak som är ifrån Primark som jag älskar. Kommer aldrig använda något nytt. Det här är bara den perfekta färgen för mina ögonbryn och den passar till mina ögon också. Så det jag gör är att jag lägger en liten skugga under ögat och sen drar jag upp den på ögat så att det här makes sense. Men eftersom att jag kommer gå in med svart sen så är det bra att typ ha mjukat upp det lite med en brun skugga innan. Så då tar jag andra sidan som är en liten spoolie med produkt i. Och det jag är väldigt particular med mina ögonbryn, är att jag typ borstar ner brynen. Så. Och så gör jag det på andra sidan också, så att det blir lite fyllnad typ här uppe. Och sen så tar jag och borstar upp lite försiktigt. Ser ni hur mycket mer fyllnad det gav? Och sen så borstar jag ut lite så där. Borstar ut. Ja. Nu var det här inte skitbra. Sen går jag i alla fall in med en svart kajal. Och den här är från Essence. Och den här brukar jag köpa. Jag får väldigt mycket frågor om min kajal. Jag älskar att det inte är en
penna som man måste hålla på och vässa, utan det är bara en sån här rullgrej. Däremot så har den typ slutat rulla nu för att den är på sina sista dagar. Men den här kostar typ 1 euro i Spanien. Så när jag är i Spanien, min familj har ett hus där, så brukar jag bara köpa på mig massa extra. Den lägger jag i alla fall i vattenlinjen och jag är inte jättenoga med exakt hur kommer lite under, lite i ögat. Så är det okej med mig. Så lägger jag ett streck liksom från under ögat, men jag drar det som att den ska upp. Och det tycker jag gör att allt hänger ihop lite mer. Och sen så går jag även in här uppe. Och när jag bara duttar på här så går jag inte in hela vägen utan bara på yttersidorna. Och sen så går jag in med den här lilla borsten som bara är en vanlig typ allmän skogsborste. Jag vet inte varför den är helt spetsig, men den är bra i alla fall för att göra det här. Och det jag gör är att jag bara går över så här. Jag har ingen teknik, jag bara blandar. Och sen så ibland så drar jag upp det lite så där i globlinjen också. Och det här är det absolut bästa. När jag kom på att man kunde göra det här så förändrades mitt sminkgame. Och nu då när jag har gjort det så lägger jag bara en vanlig eyeliner. Fast bara här, precis längst ute, så som man brukar lägga eyeliner. Och då är jag väldigt nöjd med den basen. Och nu då, och då går jag in med en av mina favoritpaletter som kommer ifrån Isadora. Den här snodde jag ifrån min mammas sminklåda som hon inte rör alls. För att hon har bara samma linnesisär hela tiden. Men jag tog i alla fall den här, hon har inte märkt någonting än så länge, så jag ska behålla den. Men det enda jag använder är den där skuggan som är jättefin, glittrig och lite rosa-aktig typ. Den tar jag i alla fall bara på handen och så lägger jag den över här. Så där tror jag faktiskt blir bra för nu. Nu, mina kära vänner, så kommer vi till ytterligare ett utav mina signaturtecken. Och det är det här med att jag drar in lite i inre ögonvrån med en liten brun kajal. Och då använder jag mig utav den här pennan ifrån Sephora som är i färgen Soft Charcoal. Och det är väldigt viktigt att pennan ska vara lite tunn. Så den här brukade jag använda för ögonbrynen innan jag började använda den ögonbrynspennan jag använder nu. Och ibland använder jag även den här, men jag tycker bara att den är jobbig att den är så tunn, för att när jag fyller i ögonbrynen så vill jag bara ha lite skugga typ och inte hålla på och göra massa streck. För det blir alltid fult. Så, i alla fall. Nu ska jag försöka komma närmare så att ni ska kunna se. Så det jag gör är att jag bara kollar in. Oj, nu vart det här skitfullt. Men jag gör bara ett litet streck, sådär. Jag blev inte jättenöjd, men det är inte hela världen. Och nu är det dags för mascara, som alltid kommer vara ett av mina absoluta favoritsteg. För min mascara använder jag en jävla massa produkter. Så det första jag gör är att jag använder en primer. Och den här kommer ifrån Lancôme. Och den har jag använt i 100 år. Och sen använder jag Lash Lift från Maybelline. Och sen så till slut avslutar jag med Telescopic Extra Black. Och ni ska få se allt det här on cam så ni ser hur typ lite jag tar utav allt. Jag brukade vara någon som älskade att bara dränka ögonen i mascara. Kan se om jag kan klippa in någon bild. Men det var inte snyggt i alla fall. Men det jag sen gör, eller jag börjar med att bara ta primern. Och så bara lägger jag ett lager på hela fransraden. Samma på andra. Och när de är helt täckta så lägger jag undan den här. Låter det här sitta bara i typ 30 sekunder. Och den här lilla lash lift mascaran är typ lite slut. Vilket jag typ tycker är nice. Oj. För att jag lägger det mer bara för att jag vill få en bi. För att den här är jävligt bra med bi. Och sen så är den här väldigt bra med längd. Så jag tror att det är dags att börja med mascara. Så jag lägger ett lager och så typ rullar jag på mascaran. Bara ett lager, sen går jag över på andra. Försöker komma så nära fransraden som möjligt och twista och curla lite. Om det makar sens. Jag tror bästa kommer förstå. Och nu har de en väldigt vacker böj bara.
Sen i alla fall, det här ska inte torka utan det ska bara vara liksom som att man går emellan ett lager. Så då går jag in med Telescopic och gör samma sak där. Väldigt nära ögonvrån. Rullar upp. Nej, you're good. Och innan det här torkar in helt och hållet så, eller ja, det får ju torka in, men jag lägger även lite Telescopic på underfransen. För att jag har ju massa skuggor här, massa svart, så jag tycker att det passar att lägga lite mascara där också. Men jag drar liksom bara mascaraborsten lite försiktigt. Sådär typ. Så, och medans det torkar in så att jag kan ta bort det här fula med en tops, så tänker jag att jag ska göra läppar. Och då har jag två stycken nya favoritprodukter som jag fick i ett litet sånt här paket från Charlotte Tilbury. Och det är läpppennan i färgen Iconic Nude, som jag börjar med att bara lägga runt läppen. Och då overlinar jag lite grann. Sådär typ. Jag tror att det är någorlunda jämnt. Och sen så fick jag även ett litet läppglans i detta paket. Och det är bara något peptide läppglans som jag tycker passar väldigt fint till. Sådär någonting. Nu när all mascara har torkat in i ögonlocket så tar jag bara en liten tops. Och så drar jag bort det som jag har förstört med att få mascara överallt. Efter det är klart så lägger jag en setting spray från, you guessed it, Charlotte Tilbury. Gud, jag trodde inte jag hade så här mycket Charlotte Tilbury smink, men det har jag tydligen. Så jag skakar den bara lite. Sen så håller jag den långt ifrån. Borsta in. Den här setting sprayen ger en ett väldigt fint glow. Men jag tycker inte jättemycket om när det är för svettigt och glowigt. Så när det här har torkat in så kommer jag gå in med det här pudret igen och bara trycka till på ställen som jag vill att det ska vara matt. Och jag tycker det ser jättefint ut om man lägger det efter setting sprayen. Men jag måste vänta tills det här har torkat in. Och jag gör nog det off cam, tänker jag. Så där mina kära vänner. Jag la lite puder på de ställena som jag inte vill ska bli helt glansiga. Men det här är faktiskt allting för min sminkrutin. Vid det här läget, jag uppdaterar min sminkrutin hela tiden. Men jag har några produkter som jag verkligen håller fast vid. Och den här sminkrutinen som jag har nu har jag ändå hållit sedan i början på sommaren typ. Så nu vet ni exakt hur jag sminkar mig för att få den här looken. Jag hoppas att ni fick lite inspiration till att kanske testa några av de här produkterna. Eller om jag kommer någon ny sminkrutin som ni kanske inte hade testat. Eller om den här videon var helt meningslös och ni inte vill ha några tips från mig, så är det okej också. Men det här är i alla fall allting för dagens video. Tack snälla för att ni har kollat på den. Och som sagt, om ni vill ha mer sminkvideos så får ni jättegärna kommentera det. Och om ni vill ha kanske en uppdaterad life update och lite sånt, så kan ni ju kommentera om det också. Det var inte lika mycket snack i den här videon som jag hade tänkt mig, utan det mesta handlade ändå om smink, vilket är okej det också. Jag hoppas att ni får en fortsatt underbar dag, så ses vi snart igen i min nästa video.